Anders, du har då ett systemtänk när det kommer till såna här anläggningar. Ja, precis. Du kan inte förstå då bara det här flygplanet och den piloten då, utan titta på hela anläggningen och hur det här flygplanet då är byggt för den här typen av anläggningar. Sen kan man även lägga sig på en högre nivå och se hela kalla krigets politiska situation också. Och se då det här flygplanet som ett uttryck för det. Och stolkapacitet. Det systemet där då har stolkapacitet. Vad skulle du säga att det innebär för ett modernt försvar som det då var på den här tiden? Nej, men det svenska försvaret, det byggde ju då på att vara ett oerhört flexibelt försvar. Du hade landningsbanor på vanliga landsvägar med en oerhört kort start- och landningssekvens som vi pratade om inom flyget. Viggen var exemplarisk i det avseendet. Vad vi ser här då, alltså en strålande dopplerradar här. Bredvid en Viggenmotor. Stabil här, men alltså max två personer är kanske en regel. Jag är en halv person. Tumma på lite här. Två personer och fotograf. Ja, precis. Eller vi är ju tre fotografer, så att det är egentligen bara en person här inne. Men jag väger inte ens 50 kilo, så att... Ignorera säkerhetsreglerna. Ja, sådana är vi. Sådana, men det landar. Du är lite mer bredaxlad än mig till och med, Anders, men jag har lyckats en gång. Ja. Nej, sitter fast. Go, go, go. Ja, Johannes här ropar. Heading 200, climbing 3,000 feet, squawk 3,734. 977, squawk 2,734. 2,734 and QNH 1002 as well, 977. Och så gäller det att man ska hitta tre stycken dolda kameror som befinner sig i det här rummet. Jag har hittat en. Stasi-samhället. Här har vi hittat den första. Vi ser alltså framtiden här. Inte i blomkrukan heller, okej. Okay. Så vi har hittat en kamera.
Kanske här i blomman? Nej. Ser lampan suspekt ut? Hittar du en till? Ja. Här lurade Säpo. Spanade på medborgarna. Den tredje kanske är resväskan här. Nej, jag ser ingen kamera här heller. Aha, va? Nej. Alltså det är märke i väggen där, men jag vet inte om de har målat märke här. Ja, men där igen. Och sen så är det en där och en där. Det vill säga kamera 1 där. Kamera 2 där nere bredvid ljuskontakten. Och kamera 3 här. Mm.